Da. Alex. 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 Hej, hej, sommartider. Tjena Sebastian, hur är läget? Vad gör du för något? Du, jag spelar basket, men det går käft rakt åt helvete faktiskt. Det gör det. Titta. Ser det? Ja. Men du, kan inte köra lite gris istället? Gris? Bara kasta lite. Ja! Gör det. Yeah! Yeah! Let's play Grease, motherfucker! Ge din jävel! Vad fan, hur det går då? Igår? Ja. Inte mycket, så att jag måste köka glass, kolla om Love Actually. Jävlar. Ja. Kasta och prata samtidigt. Nej. Hur då du går då? Love Actually. Nej, alltså jag menar, speed. Ja. Ja. Det är gri på dig. Ja, vad gjorde du då? Skit i vad jag gjorde. Fan på Amalia ställs. Jag trodde du skulle dig. Amalia? Ja. Är du hon... Woohoo! Nice. Men fick du något? Men... Fan. Förlorar jag. Det var gris på mig. Ja, det var kul. Det var kul. Det är trevligt att känna dig också. Du är en trevlig kille alltså. Ja, absolut. Men fan, du får... Vi ses nästa livet, eller? Ja. Du också dig då. Alltså jag hade hoppats på att du skulle förlora. jag fick min tur liksom. Det är, jag ska bara dra ut den här. En sekund. Ja, den står fast alltså. Vänta. Snabbt. Så jävla blodigt alltså. Du, ja. Har du så jävla bra. Du är mannen. Hoppas du blir en kackelack i nästa liv. Du och din humor. Någon för den. Ja men du, vi ses. Dogge! Finns det ett gris? Varför inte? Kör vi!